Kvällen igår kväll i Kungsör var skitlyckad. Jätteroligt att träffa många gamla bekanta här hemma. Och lite extra svårt nästan att komma hem och prata där allting började. Hemma i Kungsör där jag satt i fullmäktige och sen får knyta an det till Europakampanj och alla åren i riksdagen. Nu har jag precis varit och träffat en man som heter Stig som i vattentornet här uppe i bakgrunden driver innovationstornet. Han tar dit företagare, organisationer, föreningar som vill förbättra och effektivisera sin organisation och verksamhet. En hel del bra tankenötter och också bilden av att förstärktes väldigt mycket om att tillväxtpotentialen finns i små och medelstora företag. Och det känns väldigt skönt att man kunde vara hemma i Kungsör och prata innovation. Det finns ganska mycket jantelag här hemma, men här är vi en av många som faktiskt är med och ändrar på det och försöker skapa nya verksamheter som också förhoppningsvis leder till en massa nya jobb. Så det var en bra start på dagen, det var en sjukt skön kväll igår. Och skönt att koppla hem till det som är faktiskt där jag är född och uppväxt och där allting startade en gång, hemma i Kungsör.